Sverige är ett litet land, men ändå stort. Vårt folk är ett litet folk, men ändå stort. Volvo 444 är en liten vagn, men en vagn för fullvuxna svenskar. Lilla Volvo kilar behändigt genom den svåraste trafik, ty den är liten utvändigt, men stor invändigt, tack vare framdragen motor och utbyggnad över fotsteg och skärmar. Karossen är självbärande och lätt, dubbelväggig och stark. Och så här god sikt får man tack vare vindrutans starka lutning och smala ram. Fyrcylindrig, fyrtaktig toppventilmotor, modern, kortslagig, presterar 42 hästar på volymen 1,4. Och bränsleekonomin är beräknad med skotsk girighet 0,8 per mil. Ja, så är vi ute och syndar på dåliga vägar med aeroplanstötdämpare och knäledskedring. Och det kan vi göra, ty vi rör oss med lilla Volvo, en svensk skönhet. En svensk skönhet blev världens filmdrottning nummer ett. En annan liten svensk skönhet blev världens filmdrottning nummer två. Var det någon här hemma i Sverige som lade märke till dem? Ja, en del förnuftigt folk som visste att svensk skönhet och stil är egenskaper som ofta hemfört segrar i den utländska konkurrensen. Och här har vi nu den svenska skönheten nummer tre. Vem har väl förutsett ett sånt temperament? Vem har förutägt så fylliga slanka linjer, en så bländande apparition, såna kurvor och en sån säkerhet i kurvorna? Ett så kattlikt, förföriskt spinnande. Och absolut har då ingen skönhet varit så billig i drift. Men bäst av allt, mina herrar, denna milslukerska kan bli er egen lilla leksak. Hennes frisör och kapacitet kommer att tillfredsställa er. Vad heter hon, denna svenska skönhet? Lilla Volvo. En svensk skönhet. Att stiga ur en Volvo PV444 ger en sån härlig känsla av självsäkerhet. Den berättar en hel del om er smak och att ni förstår er på bilar. Får vi titta lite närmare medan ni köper hatt? Tack. Elegant i kurvorna, inte sant? Inget effektsökeri, men skapad för den verkligt goda smaken. Jo, med den där fina anstrykningen av lyx som vi alla tycker om. Låt oss hoppa över alla tekniska finesser och bara slå fast att PV444 är blixtsnabb i trafiken. Stadig, stark och säker på landsvägen. Helt enkelt att det är en underbar bil. Och den är lätt att köra. För jag känner mig säker i alla upptänkliga situationer. Varför tror ni att folk föredrar en PV444? Pröva själv så vet ni varför. Nära 100 000 svenskar som alla redan kör en Volvo har inte valt fel. En PV444 passar in i landskapet överallt. Den är som skapt för härliga utflykter. Med PV444 blir söndagen veckans festliga höjdpunkt. Barnen älskar söndagsturerna med PV444, för den kör stadigt och den är underbart behaglig att sitta i. Det tar er bara ett ögonblick att göra om PV444 till den mest inbjudande sovplats. Det är praktiskt och penningbesparande på semesterresan. Pröva en Volvo PV444, bara en timme. Och ni kommer att få en helt ny förnimmelse av kraft och säkerhet, bekvämlighet och skönhet. När ni själv vet vad det vill säga att sitta bakom ratten i en PV444, då förstår ni varför nära 100 000 svenskar kör en Volvo. Ett gyllene V för Volvo. Nya PV444. Fem bokstäver med sex. V för välformad. O för omsorg i varje detalj. L för läckra lacker. V för vinnande vägegenskaper. O
för oöverträffad kvalitet. Volvo, för er och för henne. 60 hästkrafter ger blixtrande acceleration och snabbhet i sportvagnsklass. Nya Volvos bromsar med toppeffekt ger toppsäkerhet. Nya Volvo ligger perfekt på vägen och själv ligger ni perfekt i nya Volvo. Ärligt talat ligger det inte väl till för en PV 444. Elegant instrumentering, tjusig inredning, kraftiga fästen för säkerhetsbälten, blinkers av internationell typ. Och utrymme. Den femåriga PV 444-garantin gör att nya Volvo ryms i er plånbok. För nya Volvos värde varar väl. Allt flera väljer Volvo. Bär er hjärtans kär över tröskeln till er PV 444. Gift er med en Volvo och ni får vad ni önskar. Skönhet, charm och inre egenskaper i full harmoni med ett fullödigt yttre. PV 444 över alla gränser. Varje tänkbar vrå är utnyttjad för er komfort. Välkommen i en smakfull, elegant interiör. PV 444:ans strålande moderna färger framhäver linjernas harmoni. Men PV 444 ser inte bara bra ut. Under ytan döljer sig en ännu kraftigare motor som ger er en helt ny förnimmelse av kraft och fart. Och på köpet, Volvos femåriga PV 444-garanti. Volvos värde varar väl.